du vet att det här är hennes älsklingsflipflop, så nu får du ta det försiktigt. Det var i alla fall ett simtag. Det var i alla fall ett simtag. Alltså ett. Ja, det var toppor. Jag kommer dig först. Jag det jag sa. När jag fått på mig de här tofflorna så tar jag inte av mig dem. Även fast de känns varma i vattnet. I solen menar jag. Det är bra. Nu är det sommar. Och nu så är det sommar. Yes. Nu lägger jag på här.